Hej! Nu ska Kentucky utforska andra ställen. Nu när han har varit i templet redan. Så här håller han på och rensar. Vi låter honom jobba ordentligt. Så kan det vara här inne då. Kentucky röjer väg genom den täta djungeln när han stöter på en nödställd arkeolog som har tappat sin väska i kvicksand. Nej. Han kan fiska upp väskan. Oj då. Tyvärr så tappar han väskan och den försvinner i kvicksanden. Ja, det är sådär. Så, vart har vi kommit nu då? Titta, här är det en skattkista och ett flygplan som har kraschat. Oj, vad spännande. Det är i alla fall ingen där inne som ligger död. Det här är inte ett sånt spel. Vad fick han nu då? Vad var det? Ja, en sån där mask. Omiskansk mask. Jaha. Oj, vad fint det var här då. Trappor upp där. Finns det någonting här? Det är spännande. Han kan inte titta på den här förstås. Men här kan han ju gräva ut. Kanske finns någonting i den där högen. Ja. Då hittade han någonting där också. En jordklump. Det är väl någonting där förstås. Ja, det här var ju superroligt ställe. Men då får han gå tillbaks igen då. Han är ju inte någon arkeolog som gräver ut vartenda ställe. Utan han är mer en sån här som är ute på äventyr bara. Vänta, hur hamnar vi här nu då? Ja, just det, men du, den där har jag inte sett förut, att den låg där. Men de ändrar sig varje gång, de här. Hur de ligger. Här portarna. Och här brukar det också vara en sån där som man kan gräva ut. Kan man få göra. Och där uppe vet jag att det finns en jättestor bassäng någonstans. Bassäng. Jaha, det är björnarnas kväll på baren. Ska vi gå dit? Nej, jag tror inte han ska det, för han är ju här nu på i själva Dorada. Så då ska han få gå vidare här. Oj, fladdermöss, men han har ju sån där. Han kan ju placera i världen. Ja, det händer ingenting här.
Ja, då får han gå igenom där. Och då hade han fornsimmarnas välsignelse fortfarande. Ja, det var väl inte så illa. Aha, nu ska vi se vart han ska ta vägen här då. Just det, där har vi ju templet. Men dit ska vi inte. Men vi provar den här porten. Var är han? Kentucky snubblar över något som ser ut som en övergiven lägerplats. Jaha. Vill han ha väskan? Då kan vi söka med hjälp av den. En giftig skorpion kryper ur väskan. Jaha. Åka till det kungliga omiskanska badet. Ja, det är fint. Det var väl den jag menade nyss när jag sa att där finns det där badet. Här har vi det. Och där brukar det alltid vara någon som badar också. Han kan simma laddade längder. Ett fint ställe det här. Vem är det där då? Carmen. Carmen Sita. Då kan han få gå vidare här. Efter att ha simmat omkring lite här. Ja, hon hade inte världens finaste baddräkt. Men det kanske inte han har heller. Han hade gröna badbrallor. Blir ni blöta ni med? Tjups! Så ja. Vad kan man hitta där? Det är nog bra om han byter kläder. Vad händer här då? Ja. Ett underligt ägg. Han kan spraya på fågeln så att den äter upp ägget. En liten varelse föds utan några problem. Åh, vad gulligt. Kentucky bär med sig den bedårande varelsen till en säker grotta där den ger honom en välsignelse. Ja, men det var ju härligt. Ja, nu har vi kommit till den här trädgården. För här finns det en liten skattkista som man får öppna. Han har upptäckt en hemlig del av
djungeln. Wow! Vad hittade han nu då? Ja, det var en sån där kaosrelikbas. De där kan han väl få skörda. Och sen fanns det någonting mer här borta som man kan få skörda också. Avokado. Här var det en fin sån här. Men nu är det natt. Jag tror att han behöver sova. Då ska han få ta sig en liten avokado och sen lägga ut tältet. Vad hade vi tältet? Vad har jag gjort med tältet? Har han glömt den någonstans? Ja, det har han. Men det kanske finns någon bänk där han kan ligga och sova här. Ja, han är ju inte så trött heller så han inte kan vara vaken. Så han går tillbaka själv. Okej, till en sån här buske och sover i den. Det var ju klokt. Var vi nu har den busken. Väldigt vad långsamt det går här. Där har vi den. Säger vi godnatt här. Hej då så länge.